Vad ska hon göra? Du tar min cykel. Ska hon? Säg till kameran. Ramla bara inte! För gamla Bettan tål inte så mycket. Vänta, börja inte innan för jag ska filma. Hallå Filip. Nu ska jag göra. Kolla! Nu cyklar jag! Ja, därifrån Filip. Vänta! Kör inte! Gör visst handbroms! Den var lite konstig. Kör nu! Nu kommer vi. Akta! Han bara släpper cykeln. Gick det bra? Nej, jag blir som cykeln typ av något djur.